Känner du igen dig? Visst kan det vara svårt att hinna med allt du vill. Som att träffa nya kunder eller utveckla ditt företag. Kanske gå någon kurs, lära dig nya saker eller hitta nya medarbetare. Allt det här är jätteviktigt. Men du har inte tid. Så låt oss föreslå något. Att du ska jobba lite smartare. Med en målbaserad lösning för samarbete och kommunikation kan du och dina kollegor spara massor av tid. Det blir lättare att hitta information ni behöver. Det blir enklare att hålla möten, både online och när ni träffas. Och med smarta affärslösningar blir det enklare att fokusera på rätt saker. Ni får bättre koll och kan lägga tiden på sånt som lönar sig. Och resultatet då? Mer gjort med mindre bekymmer, gladare medarbetare och ett mer lönsamt företag. Och så till sist, men inte minst, du kommer att få mer tid över till sånt som verkligen är viktigt.